kycklingen uppe på taket. Jag hoppade och så blev kycklingen uppe på taket och gled ner till dem. Jag kunde inte ta mig därifrån. Taket gör ju så du glider. Det är inte kul. Glider ner. Vilken mark åker ni till? Jag sätter ett hull Amber. Jag åker på din. Jag tänkte åka på lila först. Eller tror ni inte helt? Jag såg inte din. Jag kommer ju landa väl i oss. Jag landar långt bort också. Jag landar mitt på mark. Ja, jag hoppar ju för tidigt. Nu hittar man lila vapen. Jag redan gäller assassin som skit. Det vore gud med ett vapen faktiskt. Nej. Ping jävla hobo. Vad laggar jag gör? Kan man se pingen någonstans eller? Ping, jag vet inte om du får typ skriva snedstreck stats i chatten. Men. Tror du något sånt där? Då kommer du upp ping och... Någon för FPS. Bing och ding. Det är mycket folk här som kröker alltså. Jag har inget vapen. Jag är ganska nära. Det krök. Ett svärd, han är ju perfekt. Man kort är han? Ett kort kvar. Svärd och hoppas. Jo, då. Det är allt de har att bjuda. Lite laggigt det tycker jag. Ja, jag fick lagga lite om det. Ja, det gör det. Ja, det gör jag väl sen länge. Det laggar när man hoppar. Fan! Det är ganska mycket lagg nu. Fy fan. Stövna går väl ner snart. Håller du på med? En röding, tack om. Måste vara Adam som spelar, är det Philip? Frågan. Kom till mageringen också, perfekt. Åh jävlar vilket bra kort jag fick. Nice one. Någon är på mig, något så gud förbannat. Det kommer en massa riddare på. Jag har en massa hästar utomhus. Här kommer det. Och han grillar mig. Tack för drar sig ner. Vi tryckte den här uppe. Han är kök kvar. Det där jävla bakom. Han är kaken. Men jag träffar dem nu. Jag är bakom tre träd. Bara dör jag. Herregud, vad är frågan om? Jag är joktad alltså, han kommer inte jaga mig. Eller ser du en kompon? Jag ser dem. Har du en träff? Nej, de är inte efter mig. Där inne står han, kan du se mig? Ja, en blev kyckling så... Jag ser en, jag ser en står för mig. Han är lite efter mig. En fotskalle med svinkompo, tack. Ja, tack. Det var på en dräck, inte ens lite. Jävla skallen har på den bilden. Man verkar komma åt dig. Är du som är assassin? The Mauler Poik destroys your deck and all minions on the board and your hand kills the hero steals your beats you smoke the West Sea. Hej, din tur kom här. Jaha, ja, okej. The Fox sets in. 5. Extremt låg. Mm.
många klasser finns det i spelet? 9. 9? Men vad war level? Va? Vilket är det spel? Shadowfreed. Jaha. 7 då. Eller va? Eller va? Shadowfreeds. Death Knight. Fan, det är nästan som att om vi håller ihop så vinner vi fighten. Vad konstigt. Healing! Keeping me. Tyckte jag hade steps. Jag vet inte ens använda armor pots, jag får, eller HP pots, jag har ju ice block. Va? Easy guy. Har vi en sån? Den här pistolen får man fan inte göra något. Det är lite ut. Fräser något till. Vad heter det? Minecraft. Nej. Team Fortress eller något sånt där spel. Det är lite som, vad heter det där spelet vi kör? Jackhammer. Loadout. Loadout, ja. Det bästa spelet någonsin. Ja, det var fan. Toppen nu. Ja, Loadout har gjort som fan. Ja, det är en hel av mig. Det var jäkligt gjort. Ja, kan vi spela det alltså. Ett jävla liv när man kör det också. Det är så jävla dött. Ja, jag tror inte ens de har några server kvar. Kolla, load out. Och jag ser på Steam hur många som spelar. Ja. Med en hund. Men jag får inte... Det är inte ens dig. Ett par tusen. Jag kan inte... 10, 20 pers. Spelar på en egen server typ. Ja, men de borde ha släppt så att man kan hosta en egen server. Jag har skräp på den här som är riktigt sikt. Load out. Om de bara stängde ner alla sina egna server utan att släppa dedikerade så är de ju efterblivna. Bara det gått väl, ja. Googla. Fan. Load out. Dedicated server. Något säger man hur många som spelar nu. Gå in på gemenskap. Gemenskapscentraler. Jo, man söker på spelet så kommer det upp. Hör, det är 40 stycken in-game. Nej. Det här Fortress är något så grymt. Jag har inte däckt någonting att skjuta på dem än. Men muff. Jag har en lila S-pistol och en grå heirloom. Jag lovar. Ja, den är god. Den bilden någon har lagt upp på Playing the Game. Så han printat searching for matches. Vad han söker 19 sekunder så står average wait time about 4 days. Wait en match. 4 dagar. Det är konstigt. Det här står för klart. Nu chillar lite, alla är inte här. Det var ju free to play, de borde släppt det. Men de ska ha ports. Ja. Finns inget direkt... Alltså hade de haft bra server så tror jag att folk hade spelat det. Krök, kärring. Kritta en för typ 1000. Den är lite rätt efter. De var yxa och grejer. Gå inte close range med Warren. Warren är låg. Jag har träffat engineeren i skit och jag plickade den 4 gånger. Fan vad långt bort ni. Har du inte med i skit? Nej, jag är skit. Jag var nytabbad och vi löp. Fan, de är jävla hyggen. De var nöjd mitt i game. Ja, men vi behöver inte löpa. Skulle vi vänta på våra saker på dig? Det gjorde ni inte. Han är träffat 10, en ny djur. Det är lugnt, jag kommer i slutet och vinner. Jag har inga pots, va? Jag är på gång. Du vet han var så skräckligt. Var han polare eller sträckning? Får du om att lota, jag vet han. Skadade på snus.
Kom in! Nej, det lila eller jag vet inte. Lila jävla ätpistoler från Strömshuk. Det är engineering class vapen. Bam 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 bam. Healing for days. Jag måste fan craft lite pots. Slut. Den här, den här. Han är inne ju. Den är jätteskadad, han är. Sniper till här ute. Ja, jag tar. Ingen som hade koll på hur många var de ens. Jag såg bara typ två. Nej, kom en till här. Två hand. Jag ska lägga någon spel till mig tror jag, det är allt som jag craftar tror jag. Mitt gear behöver jag inte för jag har den full. Det finns en chest och handskar. Men hon har redan disenchantat min spel, nej den ligger. Handskarna är inte mina. Jag behöver bara guldiga skor. Guldiga skor ska ligga om inte någon har tagit ut det. De hade så jävla mycket gear. Vänta, någon har handskarna eller? Nej, ni har guldiga allihop. Den måste jag ha för jag slängt ut det. Jag måste göra om det här jävla där man plockar upp det. Kan man inte bara göra det så det är en vapen man har uppe så byter man bort. Var det här borta skorna då eller? Nej, det var bara handskar. Eller de med lila finns. Ah, ja. Det är en jävla forge kvar i ringen. Jag får min sista legendarspel. Nu är maxat legendar. Eller vad fan säger handskar? Jag behöver lila eller skor. Legendarskor. Det är forge core här uppe. Head och skor. Nu fan kom du upp dit, jävla flyggubbe. Är forges det? Något så ger det upp. Lägg en kista med betydligt upp. Nej, jag kommer inte upp. Tror de är kvar. Ja, de ligger precis utanför, de står och craftar. De måste jag sätta. Ja, får man. Vet inte vad det är som... Här ser man igenom fönstret ganska bra om man står här uppe i berget. De har sett ett torn nu. Kommer inte bort. Mitt vapen är det. Är det någon som är körs på luddet? Han gick in, tror jag. Nice, nice. På kycklingen, det är en horror där inne tror jag. Det är fullt med folk där inne, blocka. Horror är knocken. Ja, ingenjörjäveln på. Han är låg. Fy satan vad låg. En kylling som lever. Jävlar, och där står en kyckling. Han är bak i trädet någonstans, jag hör. En horkylling. Han ska ligga här ute, eller nej, kan vi ta det? Borkylling. Skor. Skor. Jag gjorde typ ingenting. Jag behöver head. Har ingen head. Jo, här finns det. Fan vad looting är det. Jag kan crafta lite armor, ska vi se om du får. Ja, jag har full armor. Det är bara skor. Ludde som ska ha skor. Jag kan crafta väl dem nu. Allt, alltså. Fan, jag craftar dem igen.
förstör lite så vi får plats här. Jag har fullt på charge här. Ja, jag menar. Oh, en legendar heirloom. Sista ni där borta. Ja, min ice lock håller i länge så jag kan få en beta rux. Legendar crossbow blev det borta. Den här grejen är klara i luddet. Tre mot tre. Ser ut att komma från south coast. Tre mot tre kan ju inget hända. Var är min ability? Varför får jag bara den ability för? Jag får inte... Vi fucking flask igen. Jag också. Faller hopp på attacken. Oj. Du drar ifrån. Han ser ju. Är en hunter om ni inte rusar? Här är en hunter. Han är close. Han är close då. De är i byggnaden då. Så att jag var uppe i berget va? Man skjuter någonstans. Ja, på, uppe i berget är det nog. Ja, där borta springer han. Han är här. Han är med mig. Jag måste heala. Herregud vad det är svårt att pricka med mage lane då, eller? Röt med det alltså. Inget bra game alltså. För mig. Men heala. Kommer en häst den sista i roboten och så? Nej, han står framför mig. Ja. Nej, uppe. Jag träffar honom. Die, mother bitch. It's gay! 10 eliminations. Over. Krök upp.